Tror du inte han vill ha en liten ananas på bordet? Mamma. Mamma har ju ett problem när hon dukar. Och det är att det får ju aldrig bara se fint ut längre. Men det ser ju kul ut. Men mamma, det ska se snyggt ut, inte kul. Du måste släppa ordet kul. Det är bara du som tycker det där är kul. Ja, nej, Benjamin kommer tycka det är jättekul. Nej. Han kommer bara... Ja, men är en nice person? Alltså, fattar att jag hittar på ananas tofflor. Men vad är också på det? Jag säger bara, vill du inte vara här så går du med en ananas ställs. Åh, herregud. Ananaslampor. Du kan ju inte ha ananaslamporna och dina groteska kuddar. Nu säger jag det en gång för alla. Med groteska. Det är fulast jag sett. Jag måste få det ur mig. Jag får panik. De är så fula. Man kan gå bananas på färger, men man behöver inte köra bananas färg, bananas mönster. Det vet vem som helst att du har tappat det. Det kan inte vara en bananasplitt i hemmet liksom. Det går inte. Man kan, jag kanske ska börja samla på palmer istället. Jag kände att jag och Lyx-Louise klickade jävligt bra. Tills ballare stolar. Nej, men jag tycker du kan ha kvar här matbord, lamporna. Lyx-Louise ville ju då bara behålla två saker här, och det var ju mitt matbord och min lampa ovanför matbordet. Resten ska ut. Kanske byta till en mer sobra matta. Jaha, där är den här mattan, så den byter jag gärna. Ja, alltså om jag vill ha kvar mina stolar så kommer jag ha kvar dem, för jag tycker faktiskt om mina stolar. Sen om Lyx-Louise kommer med ett par snyggare stolar, då kan vi ju liksom tänka om. Men det är ju jag som bestämmer. I slutändan. Fast Louise kommer ju säga åt så här, vad hon tycker. Och jag tycker ju som Louise. När man matchar så här. Så har jag inte en enda spegel som man ser hela. Hur fan kan inte jag ha en helkroppsspegel? Jag har liksom en spis, men inte en helkroppsspegel. Jag använder aldrig min spis. Du ser ju bara fötterna och inte kroppen. Titta, är det inte härligt det här? Mögel i kaffet. Uff. Det är något satisfying med mögel ändå. Jag har börjat gilla att vara lite... Vad heter det när man inte är perfekt? Det är ju en grej när man flyttar hemifrån att man måste lära sig rutiner på nytt. Att jag ska hitta mina egna rutiner. När bäddar jag om? När tvättar jag? När handlar jag mat? Går med sopor? Allt det där. Jag har inte hittat den rutinen. Inte för fem jävla öre. Jag räknar ut lönen själv nu då. Och den har ju ingen limit. Så plocka på. Bianca. Så fin. Oh my god. Självklart så utnyttjar jag ju det faktumet att hon har en inredningsbutik. Och jag har ju en lägenhet. Om någon säger ta, då tar du. Det hade kanske varit bättre för dem om de bara hade stängt igen butiken. Jo, det gjorde inte så mycket nytta. Alltså, verkligen inte. Hej, gör det gott. Ska du sälja allt det här? Nej, ställ. Jag kanske inte var värd allt det där. Nej, men. Jag kan ju inte säga att jag gick därifrån och bara, men nu gjorde jag ett bra jobb. Men, äsch. Kolla vi har matchat då, huset. Ja, men det är ser ju så det är? Toppen. Är ja, men självklart. Mm. Vad är det på skorna? Självklart. Är det på skorna? Nej, men. Mm. Du är så vad är det på trosor? Men du är så genomförd. Får jag inte stå här? Men alltså, vad köpte du det här? Det är det absolut värsta jag sett. Men vad hade du gjort om mormor köpte en ängelväska som var som hennes ängel eller en fjärilsväska? Men alltså Bianca, jag har koll. Jag har koll. Här är nya Kristina Skolin 2.0. Alltså, det är en jättefin lägenhet, men jag har ju drömmar. Och den här lägenheten når inte upp till de drömmarna. Alltså, skillnaden på den här och min jag har nu. Snälla, när jag köpte min lägenhet stod det du har havsutsikt. Alltså, jag ser den ruttna delen av insjön. Alltså, det är inte ens vatten, det är bara lera. Den kostar 18 miljoner 700 000. Oh my god. Alltså, 18... Vad är det för priser? 18 miljoner? Vet du vad du får för villa för det? En sjuk jävla villa med brygga. Du får säkert en bil och båt på köpet. 18 miljoner. Så jag känner att nu jävlar måste vi ligga i. Lovisa, vi måste sänka din lön. Och höja din. Höja min. Just det. 18 mille. Tänk så här, Isabella Löwengrip. Här vaknar jag lite naturligt. I wake up here. Today I'm gonna see what's in my closet. Oh lord, there were no clothes today. Nej men alltså, snälla.
Alltså jag ser ju, jag ser ju allt här. Jag är här inne. Jag kan liksom hälla upp ett glas mjölk och jag är fabulous. Du kan ta av dig skorna för det är golvvärme. Åh, oh, gud vad skönt. Det är ju såhär, Carrie Bradshaw hade ju bott här. Hon hade verkligen bott där. Mamma ska alltid komma med råd och då är jag så här, jag har ju tänkt på det här i 2 år. I got all figured out. Här kan du sätta hyllor. Här kan du också ha ett skåp. Här kan du sätta hyllor. Där kan du göra ett snyggt. Och sen här kanske. Så. Jag tänker tvärtom. En lång stång här. Alltså, inte ett enda tips går in här. Det går bara ut där. Och här hade jag en idé om att man skulle ta ner den här väggen. Nej. Jo. Pappa ska hjälpa mig. Där har vi stil. Varför har du en bild på en random familj? Hon har ramar. Annarnas ramar. En av dem har ingen bild i sig. Den är tom. En annan har en bild i sig. Men det är bilden från butiken. På någon jävla random familj. Men alltså, ursäkta, va? Men sätt in en bild på mig då. Är du nervös? Va? Oh! Nej, fy fan vad läskigt. Den satte på sig och sig själv. Elvis Bell. Nej, men är det bara jag som tyckte det var creepy? Är sladden i? Det går inte bara igång. Sådär. Men så. Gud. Helt plötsligt satte den på sig. Tydligen påstår Jessica och Bianca att det spökar här. Och det var faktiskt det löjligaste jag hört. Det här är varför jag flyttade. Jag lovar er att det har spökat hela tiden här. Alla vet som har varit i vårt hus att det spökar. Alltså, varje gång jag sovit där nere, den här gamla damen. Alltså, om det är ett spöke som bor här och sätter på elvispen någon gång då och då, det kan jag leva med. Lugn, titta, jag får fan en häftapparat. Du är inte vuxen för att du köper en häftapparat. Jo, det är man faktiskt. Förstår att jag hellre lägger mina pengar på en häftapparat än en Gucci, liksom. Någonstans i mig tror jag att varför jag inte vill bli bra på så här tråkiga vuxengrejer är för att man blir tråkig vuxen. Skämtar du eller? 34 år. Tänk om min mamma hade liksom lärt sig att betala räkningar. Vilken tråkig människa hon hade blivit. Lönen är betalad. Eller vad säger jag? Hyran. Men jag vet ju att här, jag måste ju göra det. Så nu ska jag bli vuxen och göra tråkiga grejer. Och då ska jag börja betala mina räkningar. Med en kopp kaffe i min hand. Du glömde köpa en kopp. Du glömde köpa kaffekoppen. Det är mest vuxna av allting. Hej allihopa! Tyckte ni om detta klipp? Klart de gjorde. Ja, det är klart att de gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.